Jag tycker, Jimmy Åkesson. Det är väl ganska naturligt att efterfrågan på nya bostäder minskar när folk inte knappt har råd att betala elräkningen eller betala bensinen eller betala maten som man ska ställa på sitt bord. Behovet finns, ja, naturligtvis. Det har ni ju skapat i decennier, det här gigantiska behovet av bostäder. Det ifrågasätter jag inte. Men efterfrågan på nya bostäder, det är väldigt begränsat just nu. Det var en kort replik som vi med Johan Persson. Vi kan aldrig med enkelhet bygga bort det här. Det krävs flyttkedjor, det krävs mera särskilda boenden för äldre. Det ska kommunerna ta ansvar för. Vi har ju en majoritet av Sveriges kommuner har vi ju efter den här högkonjunkturen bostadsbrist. Och det är kommunernas då ansvar att fixa mark lättare, se till att man kan göra mer projekt på flera ställen samtidigt. Och sen måste vi också se till att man använder de bostäder som finns. Kommer åt fusket, svartuthyrningen, de som skenskiljer sig och sen hyr ut i andra hand. Vi måste se till att bostäderna som finns används på rätt sätt. Och sen bara det sista här, alltså att man ska rösta i riksdagen om ränteläget. Vet du? Det är nästan som man... Jag vet inte, det är ju alldeles i underlandet. Hur ökar man den här rörligheten på bostadsmarknaden? Apropå flyttkedjor. Jag nämnde de här sex bostadsministrarna som vi hade under 8 år under S-styre. I valet mellan salamandrar och studenter så valde ni konsekvent salamandrarna. Och det här är en flyttkedja som vi måste få igång. Därför det är så krångliga byggregler som gör att det är svårt för många kommuner. Det konstruktiva kommunalråd som har rämt tidigare var, jag själv har varit, finns av olika färg, har svårt att få loss mer byggande. Tack, därför att man inte flyttar på salamandrarna. Magdalena Andersson på sista ordet här. Magdalena Andersson. Exakt, Per Bolund. När vi klev in 2014, då sa ju alla experter, det gick aldrig att få upp bostadsbyggandet över 40 000 bostäder per år. När vi slutade, då var det uppe i 70 000 per år. Så det genomfördes ett historiskt bostadsbyggande program under våra år i regeringsställning. Nu har det tvärnitat ner till den nivån som det var senast. Ulf Kristersson satt i regeringen.